Nu jävlar. Wow. Jonas är så känd här så att de har gjort en staty av honom. Coolt. Hej Rick. Ah! Du, jag såg inte Marta på challenge förra helgen. Kommer hon nu helgen eller? Nej, jag vet ingenting faktiskt. Du, jag tänkte gå och fiska lite. Ska du med? Ja, det kan jag. Det enda problemet är att jag har ju inget bete, va? Men det löser sig då. Ja. Mm. Det är ju slopestyle-tävling på Lindbäcksstadion i helgen. Ja, så är länge inget hemskt ändå så kan vi alltid gå på den. Ja. Lyssna här. Jag har en plan, okej? Okay? Det är att jag ska bli kung av Piteå. Men då kan inte jag ha en massa folk som står i vägen för mig. Okej. Och just nu är det Kvist. Därför måste jag utplåna honom. Och du ska hjälpa mig. Okej? Okay? Okej. Men det här får inte du säga till någon. Inte en själ. Okej? Okay? Förstår du det? Bra, kom nu. Inte en till!